Hej och välkomna till den här femte modulen i kursen. Jag heter Christian Olsson och det vi ska prata om idag är datahantering i Silverlight. Vi tänker oss att datahantering, det handlar om då att koppla något slags grafiskt element. Och det här grafiska elementet ska få sin data inte genom att vi skriver in data i mainpage XAML-filen, utan snarare att vi har någon annanstans ifrån och den här annanstansen ger data till den här grafiska komponenten istället. Vi kommer att använda begrepp som target och source här, där target är naturligtvis den som tar emot datan. Normalt sett någon slags grafiskt element, någon knapp eller något lite mer komplicerat. Och datakällan kan då vara någonting som ger upphov till att skapa data, någon XML-hanterare eller någon databas med någon CS-fil som har ställt någon fråga eller något sånt där liknande. Det finns flera olika datakällor som vi kan hämta information ifrån, och den här informationen kan då presenteras i så gott som vilket grafiskt gränssnitt element som helst. Det finns möjligheten att kunna koppla nästan vilken grafisk sak som helst till att få sin data ifrån någon slags datakälla. I bilden här så kan vi då se ungefär hur det hela går till. Till vänster i bilden har vi alla de tänkbara datakällorna. Exempel på datakällor är en Microsoft SQL-server eller någon annan slags SQL-server. Ett väldigt vanligt sätt är att vi använder även XML, så vi har någon slags XML-formaterad data som vi kan hämta in. Vanliga reguljära objekt kan också funka. Vi har stöd för olika sorters media. Och nu för tiden så har det även blivit väldigt populärt att använda av RSS eller Atom för att på det sättet få in data till Silverlight-applikationen. Vad det gäller RSS-stöd och alla de andra datakällorna så är det här datakällor som Silverlight har stöd i från start, så att säga. Vi behöver inte göra något extra för att använda oss av de här datakällorna. Så till vänster i bilden är de blåa ringarna, så har vi då olika former av datakällor. Och de här datakällorna kommer då att tillsammans ge oss någon slags source. CLR-objektet i det här fallet är det vi kallar för våran source. Och source kan ju ge upphov till data som kan då presenteras i target. Och den lilla screenshoten vi har där på webbläsaren nere till höger i bilden, det är då min target. CLR-objektet är source och min webbläsare, eller rätt sagt min Silverlight-applikation, blir då min target. På något av de här tre olika sätten så kan då datakällan kommunicera med min target. Och de varianterna vi har att välja på, det är så kallad one-time. Det innebär då att en gång när Silverlight-applikationen startas, då fylls informationen i till exempel listboxar eller vad man nu kan ha för någonting. Någon slags target i alla fall. Informationen i den här targeten, den fylls en gång så att säga. Alternativet är att ha en one-way-kommunikation, och i one-way-kommunikationen kan då det här CLR-objektet hålla på och uppdatera hela tiden så att säga min target. Och i den tredje modellen så använder vi så kallad two-way. Det är det vi ska använda oss kanske framförallt av i labbarna här idag. Two-way communication innebär naturligtvis det att på samma sätt som att CLR-objektet kan ge mig data i min target, i min Silverlight-applikation, på samma sätt så kan Silverlight-applikationen generera data till min source, i det här fall något av de här CLR-objekten vi har. Så det är sådana saker som vi ska prata om idag. För att ta ett litet exempel på det här så tar vi och börjar med en liten enkel variant av databindning.
Vi tänker oss att vi ska skapa en bok och den här boken ska ha metoder title och den ska ha ett ISBN-nummer. Det är de sakerna som särskiljer varje bok så att säga. För att göra det här så enkelt som möjligt, som ett första exempel, så ska vi då använda one-way-binding för att skapa de här då. Vi tänker oss att title och ISBN-nummer, vi skapar en klass som vi kallar för bok, och i den här klassbok skapar vi en title och ett ISBN-nummer, och på det sättet använder vi då one-way communication för att fylla i vår target, det vill säga vår Silverlight-applikation med värden. Det är början på den här databindningen då. Sen ska vi modifiera den här lite grann så att det blir en sån här two-way databindning så att någon textbox kan fylla i värde i en annan textbox och vice versa. Men vi börjar med exempel 1, simple data binding i alla fall. Dags att fira igång Visual Studio och trycka på create new project. Under Visual C Sharp i vanlig ordning skapar vi oss en Silverlight-applikation. Vi kallar den här applikationen för 1, Basic Data Binding, och trycker på OK-knappen. I vanlig ordning så låter vi Silverlight-applikationen husera på en ny webbsite på den lokala datorn, så vi trycker på OK-knappen. Sådär, dags att börja göra saker. Vi börjar med att skapa en liten grid layout, och i den här grid layouten så ska vi ha lite kolumner och lite rader, och sen ska vi sätta in lite textblock och textboxar i dessa. Vi börjar från början. Grid.column definitions. Vi tänker oss att vi skapar oss två stycken kolumner här. De här kolumnerna ska ha en bredd och se här, grid column definitions. Och i min column definition så tar jag och skapar mig två stycken kolumner. Den ena ska vara auto stycken bred. Och den andra får vara så bred som det finns utrymme kvar till. Vi tar och gör lite rader också. Med hjälp av row definitions. Vi gör en hel del rader i den här och låter programmet bestämma hur stora de ska vara. 6 rader gör vi. Så det här är 6 rader och två kolumner, lite smidigt fixat. Efter det här då så ska vi då ha våra textblock. Texten på den här ska vara book title. Och sen så kan vi ta och snygga till det lite grann. Centrera det hela. Och lite marginal på det. Så det här, det var första textblocket. Och sen tar vi väl ett textblock till där vi skriver då ISBN-numret. ISBN-nummer, och den får vara lika bred som den där. Nästa sak att tillverka ska bli vår textbox. Så vi gör oss en textbox. Nu är det så att texten i den här textboxen ska vi inte fylla i här. Det vore ju lite beginner's guide to. Det vore lite fusk att skriva in texten här. Det är ju inte det vi har data bindings till. Det vi gör är att vi skapar oss en data binding, och data bindings skapar ju på det här sättet. Innanför dubbelfnuttarna, där vi normalt sett borde ha skrivit en text, så skriver vi istället startmålsvinge, slutmålsvinge. Och innanför dessa målsvingarna skriver vi ordet binding.
Efter ordet binding, för nu har vi då berättat att texten i den här textboxen ska vara någon databindning åt något håll. Och efter ordet binding så skriver vi vad som ska då matas in i den här. I vårt fall är det title som då ska bindas till den här. Hur vi får in en title i den här, det är det vi kommer till sen när vi gör de bakomliggande grejerna. Men än så länge så är det då en title som ska existera på den platsen. Och sen fyller vi väl i lite storlekar på det där bara. Och berättar var vi ska placera den någonstans. Första kolumnen blir bra. Jag har gjort en för title och det vi ska göra är att hitta på en för ISBN-numret också. Så nu har vi då gjort två stycken textblock. Och de textblockerna innehåller bara boktitel och ISBN-nummer. Därefter så har vi då gjort två stycken textboxar där man kan skriva text i. Och texten som finns i dessa textboxar använder vi då en databindning till att fylla i, så att säga. Så, det var textboxen och textblocket för den första boken, men vi vill ha två stycken böcker i den här. Så, vi kopierar helt enkelt den där harangen och klistrar in den på nytt. Och vi vill helt enkelt ha en kopia av det där uppe i den här undre bokhyllan, så att säga. Vi behöver däremot ändra lite grann av placeringen. Till exempel så vill vi att första textblocket ska finnas i rad nummer 2. Vi vill att det här andra textblocket ska finnas i rad nummer 3. Och slutligen så vill vi dessutom flytta på innehållet i textboxarna här. Vi lägger dem i kolumn nummer 1 och rad nummer 2. Och den andra lägger vi i kolumn nummer 1. Och rad nummer 3. Om vi tittar på hur det där ser ut så kan vi naturligtvis inte titta på det. Vad sa den för fel? Kolumn är spesat mer än en gång. Ja, det är det ju. Och det är spesat mer än en gång på mer än ett ställe. Så där ser det ut än så länge och jag ser att jag har satt fel rader på ett par ställen här uppe, så det får vi ta och fixa till. Där uppe till exempel, den behöver vi flytta på. Där också. Så, nu ser det ut ungefär som vi hade tänkt oss. Och det är det där vi nu ska sätta igång att leka lite grann med. Och det första vi får göra är att lägga till en controller för vad det är som händer när det här sidan har blivit klar. För då ska vi då fylla i de här boxarna med lite information. Och för att fylla i den där informationen så går vi till C#-filen. Jag tittar på min Solution Explorer och hittar här min XAML-CS-fil och tittar på den där. Här har vi då fått en del genererat åt oss i vanlig ordning, men det som behövs är ju naturligtvis en ny eventhanterare för vad som
den här sidan ska hålla på. Vi skapar oss den här eventhanteraren genom att säga this.loaded och så lägger vi till en eventhanterare för det där. Eftersom C-sharp i all sin visdom har förstått vad jag antagligen vill göra så ser vi att jag kan uttrycka tab bara för att sätta in den här eventhanteraren. Och återigen så behöver jag bara trycka tab för att få funktionen mainPageLoaded att bli genererad. Så, två tabbar senare så har vi genererat all den där koden. En mycket god början. Det vi vill ska inträffa när vi har fixat färdigt laddningen av våran sida är att vi vill skapa oss en eventhanterare för den här boken. Jag skapar mig en klass som jag kallar för bok. Public class, och så kallar vi den här klassen för bok. Den här klassen ska innehålla två stycken saker. Den ska innehålla en titel och den ska innehålla ett ISBN-nummer. Så vi tar och skriver det. Både titel och ISBN-nummer ska vara strängar. Och både titel och ISBN-nummer ska innehålla så kallade get- och set-metoder för det där. Nu har vi gjort den för titeln och vi behöver göra en likadan för ISBN-numret. Title och ISBN i det här fallet, det är helt enkelt namnena som vi gav som binding source i vår XAML-fil. Om vi hoppar tillbaka till vår XAML-fil så ser vi här att texten i dessa textboxar kommer från binding som heter title och från en binding som heter ISBN. I vår C-sharp-fil ser vi att vi har skapat oss en klassbok som innehåller just title och ISBN. Det är därifrån det här får sina värden så att säga. När sidan blivit laddad så har vi då fått de här komponenterna och det har blivit hög tid att sätta dessa komponenter till något. När sidan har blivit laddad vill jag skapa mig nämligen en ny instans av klassen bok. Jag säger bok B är lika med new book. Den här nya boken ska innehålla en del värden till att börja med och dessa värden säger vi är title är lika med, och ser vi en titel på boken, Silverlight Kicks Ass, och så ger vi den dessutom ett ISBN-nummer. Så där, då har vi då skapat oss en bok och det som återstår nu är att när sidan laddas så skapar vi den här boken som vi kallar för B. Vi måste nu se till att informationen i den här XAML-filen som vi skapar, att den här informationen når XAML-filen. Och det gör vi genom att säga this. Och så namnet på layouten som vi har, namnet på XAML-filen. Den heter ju layout root i vanlig ordning. Datakontexten på den här, det är den som vi vill komma åt och datakontexten ska vara det som finns lagrat i variabeln B, det vill säga den här nya boken. På det sättet så har vi då skapat oss en XAML-fil. Den här XAML-filen innehåller information om att vi vill ha en boktitel och att vi ska hämta titel och ISBN-nummer med hjälp av en databinding. Den här databindingen skapar vi i den här C-sharp-filen genom att när vi har laddat färdigt sidan ser vi till att anropa funktionen mainPageLoaded och i den här mainPageLoader skapar vi oss en bok som vi kallar för B och den här boken B säger vi ska vara innehåll i vår XAML-fil. På det sättet då ska vi då skapa oss en databinding på ett ganska enkelt sätt. Dags att provköra.
fungerar ju alldeles strålande det där. Vi har då skapat oss två stycken böcker som vi har book title och ISBN number för. Och vi har information i de här rutorna. Och denna information, som sagt, fick vi ifrån vår data binding. Om vi nu tänker oss att vi ändrar något i den ena bokens titel, kommer då något att hända med den andra bokens titel? Naturligtvis gör den inte det. Om vi skriver något och trycker på Enter i den ena boken, så uppdateras inte den andra boken. Detta är på grund av att vi har skapat oss en så kallad one-time binding. Det vill säga, när applikationen startas fyller de här fälten i sig med det som vi hade skrivit i vår C-sharp-fil. För att komma runt det problemet, för att kunna skapa oss en tvåvägskommunikation här, så behöver vi på något sätt implementera funktionalitet för att den här textboxen berättar eller skickar en notifiering om att saker och ting har ändrat sig. För att kunna göra det här så finns det, som tur är, i C-sharp inbyggd funktionalitet för detta. Och i C-sharp kallar vi det för iNotified Property Changed. iNotified Property Changed kommer i sin tur att använda sig utav en modul som heter Component Model. Som tur är, så i Silverlight så behöver vi inte göra de här sakerna själva direkt, utan vi kan använda funktionalitet som finns inbyggt i Silverlight för det istället. Det vi gör är att i vår klass Book så vill vi bygga in den här funktionaliteten. Det vi skriver är efter klass Book information som heter I Notify Property Changed. Jättebra att skriva rätt på det här också. I Notify Property Changed står det där. Och det är då det som ger mig möjligheten att kunna skapa alla de här sakerna. Som standard så behöver jag inte programmera allt det här. Allt jag behöver göra är att klicka på den här lilla knappen som kom upp här och i den här drop-down-rutan välja att jag vill implementera iNotified Property Change med hjälp av System Component Model. Så vi trycker helt enkelt på den. Och det som händer är att vi lägger till funktionalitet här uppe för just att använda sig av System Component Model. Nästa fråga är då, hur ska då den här kunna skapa det här? Och det är heller ingenting vi behöver skriva själva. Vi väntar ett ögonblick på den här och får upp en ruta här som då frågar, hur ska vi då implementera den här funktionaliteten? Vi trycker ner rutan och säger att vi vill explicitly implement interface iNotify Property Changed. Trycker på den knappen och vi får en del kod genererad åt oss. Vi fyller på den koden som har blivit genererad med det som vi önskar utav den här. Exempelvis så vill vi ha en hanterare för vad det är som ska hända när de här händelserna inträffar, när saker och ting ändras i de här textboxarna. Den funktionaliteten vill vi skapa en funktion. Låt oss kalla den för Fire Property Changed. Och indata till den här ska bli en string som vi kallar för property. Det som då den här ska göra är att ta hand om vad det är som händer om något ändras här. Så det första vi vill göra är att kolla om den här property changed, om vi har hänt någonting med våran property. Om property changed inte är null, då har vi alltså någon händelse som har inträffat och då vill vi ta hand om den här händelsen. Och det gör vi genom funktionen property changed
Och det vi ändrar är parametern this och skapar oss en new property changed event args som får sin indata till properties. På det sättet så har vi då gjort en hanterare för det här, men vi ska fortsätta på vår hanterare. Då har koden inte blivit riktigt som jag vill ha den. Den här funktionen ska vara en public funktion. Där ska bort. Där börjar bli nästan klart här. Ser att vi har glömt ett semikolon där. Och det där ska bort. Så. Vi börjar bli klara med det här. Det är en del saker som ändras. Den här title, get och set-funktionerna här. Vi behöver implementera de där funktionerna och se till att vi sätter informationen på rätt sätt här. Så. Det vi gör är att vi tar och implementerar de här två funktionerna. Och för att det ska funka så tar vi och skapar oss en variabel som vi kallar för title och en variabel som vi kallar för ISBN. Och sen så ska vi då helt enkelt ta och implementera de här get och set-funktionerna som vi hade. Vi vill ha en public string title, så ska vår funktion eller våran klass heta som ska ha hand om de här sakerna. I den här så vill vi ha hanterare för get och för set. Våran get-hanterare ska helt enkelt se till att returnera vilken titel vi har för tillfället. Våran set-funktion ska helt enkelt ta och byta den här titeln som vi har, och det gör vi genom att tilldela oss en ny titel. Så vi säger titel är lika med value. Därför att value kommer ju ifrån this-objektet som skickas till den här klassen. Och den här funktionen firePropertyChange som vi skrev ska då få den här nya titeln. Så har vi då implementerat get och set-metoderna för titel, och vi gör helt enkelt samma sak för ISBN-numret. Så vi tar då lite snabbt och lätt, kopierar titeldelen därför att det enda som behöver ändras är de här variablerna, annars så funkar det på samma sätt. Och det vi ändrar där är ISBN. Här har vi då återigen title och ISBN som då ger kopplingen till XAML-filen. Det är det som gör att vi får det här att fungera, så att säga. Vi är nästan klara med allt som behövs för att skapa oss vår two-way binding för det här. Det vill säga möjligheten att kunna uppdatera det andra fältet om vi har uppdaterat det första, så att säga. Det som återstår är att återvända till XAML-filen. Och där vi skapar oss våra bindings, till exempel här, så kan vi då skapa den här bindningen på tre olika sätt som vi sa förut. Vi hade one time, one way och vi hade two way. Och för att berätta hur den här bindningen ska ske så skriver vi helt enkelt mod är lika med two-way här. För att skapa sig olika varianter av bindningar så kan vi då helt enkelt skriva under bindningen i vår XAML-fil hur den ska fungera. Vi kopierar och klistrar in det här på alla fälten därför att vi vill använda two-way binding på alla fält. Och det har blivit dags att prova det här. Nu ska vi se här. Book title, Silverlight Hicks As. Om allting nu fungerar så ska jag kunna skriva saker
i en ruta och trycka på tab eller enter. Och som vi ser, det uppdateras i den andra på grund av att vi nu har skapat oss en tvåvägs databindning. Om jag suddar ut någonting och trycker på tab så ser vi att i den andra så ändras det också. Detta på grund av att vi har som sagt skapat oss en tvåvägs databindning mellan det här. Och det var precis det som jag ville visa i den här första delen. Så lämpligen så tar ni och gör ungefär samma sak som jag har gjort och så tränar vi vidare på det här. Tack för mig så länge.